Hejsan. Hejsan. Jo, nu så ska ni få se att vi ska åka till Bobo. Bobo har växt till sig väldigt mycket. Så vi ska åka dit och vara barnvakt till henne. Eftersom att hennes mamma Bibi ska på pedikyr. Så, nu kör vi! Bobo älskling, ät frukost. Du vet att mormor och morfar kommer snart. Nej mamma, jag vill inte. Inte mommo, inte morfar. Jo, kom nu. Hej då Bobo, ha så kul med mormor och morfar. Jag vill vara med dig, inte mommo och morfar. Men jag ska på pedikyr om 30 minuter. Ja, kom nu Bobo. Vi kommer ha så roligt. Vi ska kolla på stenar. Det här är skittråkigt. Ja, det tycker jag om. Resten, jag heter Bobo. Och jag heter Bebsan. Vi är bästa vänner nu! Ja. Det är stenar. Det är det enda det är tråkigt. Ja, och min mamma Berit är på toa och min pappa Benny jobbar. Vänta, jag har en plan. Bobo, vart är du på vägen? Vänta, Bobo! Vänta, Bobo! Okej, så nu är vi inne i hissen. Ja. Men vad ska vi göra? För att jag vill inte vara med någon. Nej, jag inte heller. För att jag fick vara med dig. Du är min nya bästa vän. Ja! Ja. Okej, jag har en bra idé. Vadå? Vi stannar här för evigt. Ja! Bebsan. Ja? Det här börjar bli tråkigt. Ja, faktiskt. Vad kan vi göra? Jag vet inte. Jag vet! Min mormor och morfar, de har varit på massa äventyr och de träffade en demon som har magiska krafter. Och nu är det en katt och om jag ropar på den så kan den stanna tiden för alla, förutom oss. Så kan vi vara bara vi två i resten av våra liv. Wow! Wow! Demi cat! Ja, Demi cat det här! Men vad har hänt med dig? Ja, kolla, det är dens demonmånad. Det är när den är tillbaka till demonformen. Och sen nästa månad kommer den bli tillbaka till en gullig katt. Uh-huh. Demi, vi vill att du ska stanna tiden för alla förutom oss. Okej? Okej. Wow. Alla står helt still. Kolla där borta. Ja. Tiden är stannad för alla förutom oss. Ja. Jag har en idé. Vadå? Vi kan råna allting i hela världen! Ja! Först måste vi hem till mig och hämta min kniv. Okej. Vi har min kniv, vi är i mitt fina rum. Ja. Och jag har en idé. Vad? Vi börjar med att köpa nya fina kläder till oss. Okej. Det här är ett rån! Jag upprepar, det här är ett rån! Oj, vänta. Vi har stannat tiden för alla. Vi behöver inte de här maskerna. Nej. Kolla på våra kläder! Kolla, en kjol! Precis som du! Ja. Och så har vi en fin klänning och massa hattar! Okej. Jag har den här fina kjolen nu. Okej? Jag tar den. Gå och leta efter en fin hatt. Jag sätter på mig den. Vilken fin klänning! Ja, vi ser det på oss! Ja! Wow. Kolla, vi har matchande hattar. Vi fick låna min kniv. Det här är mitt älsklingskniv. Jag har matchande Hello Kitty-hatt med hon. Och kolla, jag har fina blåa kläder. Hon har fina rosa kläder. Det här är så roligt! Ja! Bebsan! Ja? Jag har en bra idé! Kolla här. Vi går tillbaka till den här utställningen med stenar. Mm. Och så tar vi stenarna. Ja! Ja! Wow, kolla här. Det är en medaljong. Du kan sätta på dig den här. Ja. Och sen så finns den här. Wow. Det var ful. Sen har vi den här. Det var ännu fulare. Vad är det här då? Den var gul. Jag gillar gul för det ser ut som kiss. Men, ja. Den här har fina mönster på sig. Ja. Kula färgfin sten. Alla var fula. Vi går härifrån. Wow, jag älskar den fina sängen vi snodde från Ikea. Ja, den är jätteskön. Wow. Vi kan gå till en djuraffär och sno ett djur. Ja. Ja. Det är djur, Bebsan. Kom och kolla. Kanin. Wow. Kolla vad fin. Ja. Vad gullig.
den är jättegullig. Vi tar den! Mm, vad mysigt. Okej. Nu så har vi en underbar Ikea-säng. Ja. Vi har ett husdjur där borta. Ja. Vi har varandra. Ja. Du är den enda kompisen jag någonsin haft. Du är den enda jag någonsin kommer ha. För eftersom vi har stannat tiden, vi kommer inte växa upp. Vi kommer fortsätta vara så här små och underbara. Och vi kommer aldrig behöva vara med någon annan människa. Åh, oh, vad bra. Wow. Jag älskar det här. Och så levde vi lyckliga i alla våra dagar. Det kan man lugnt säga. Hej då! Hej då! Hej då! Gurkmajonnäsmacka!